7, Winning Dream. Öppnar snabbast andra. 2, Jack's Journey. In mot svängen, vi får ledarskift. 2, Jack's Journey. Tar över från 7, Winning Dream. 11, Angard i andra. Vi har där i tredje. 6, Arvid Tilly. 2, Jack's Journey. Före 7, Winning Dream. Tredje på innan 1, Bini Farim. Fortsatt en bit ut i banan. 6, Arvid Tilly. Måhända strax i andra spår. 500 meter med 2, Jack's Journey främst. Kilometertiden är 1:19. 2 varv till mål, 2 Jack's Journey, nummer 6 Arvid Tilly på utsidan, 11 Angard, 2 i andra spår, 3 ytter, 5 Kixi Rock i ledaryggen, 7 Winning Dream, invändigt som 3, 1 Bini Farin, 4 in 12 rallyjuvelen, 4 ytter, 9 Global Dame, avslutar klungan gör 10 Bonnie B. Ledande 2, Jack's Journey, sällskap av utvändige 6, Arvid Tilly. Måttligt tempo, kilometertiden 20,2. Drygt 1500 meter till mål. 2, Jack's Journey, utvändigt 6, Arvid Tilly. Paret bakom 7, Winning Dream, 11, Angard. Lägger ner i andra spår 5, Kixi Rock. 9 Global Dame i andra spår, även 10 Bonnie B. På innen avslutar duon 1 Bini Farin, 12 rallyjuvelen. Kvällens femte V5-4. Marco Corpi tränat Jorma Kontio tillsammans med 2 Jack's Journey, den som anför alldeles strax ut på slutrundan. I andra spår 6 Arvid Tilly, 11 Angard bakom ledande Jack's Journey, 7 Winning Dream. Inga rörelser i fältet. Jack's Journey, Arvid Tilly strax ut på långsidan om en stund upp till 2000 meter bakom Arvid Tilly, 11 Angard. Tempohöjning, viss sådan, strax har vi travat 2000 meter. De 2 varven 18,2. 2 Jack's Journey. 6 Arvid Tilly utvändigt. 11 Angard där tredje. En bit ner i tredje nu. 9 Global Dame. För sin del en bit fram till 2 Jack's Journey. 6 Arvid Tilly där på utsidan. Liten lucka till 11 Angard i spåren varande 9 Global Dame. På väg hem på innen 2 Jack's Journey, utvändigt 6 Arvid Tilly. 2 Jack's Journey, 6 Arvid Tilly jobbar vidare där på utsidan. Dryga längden bakom Jack's Journey för Arvid Tilly. 2 Jack's Journey. Resultat lopp 5 V5-4, här segrade nummer 2 Jack's Journey och Jorma Kontio, 2 nummer 6 Arvid Tilly och 3 nummer 11 Angard, ordningsföljden 2, 6 och 11. Jack's Journey är upp för då ägs RAB. Marco Corpi tränar Jorma Kontio, körde till seger, hederspris till segrande häst, säkert. Journey hästar, Marco Corpi managerar, Jorma Kontio tidigare och nu blir det ytterligare en seger för en häst som passar tror jag på nästan alla distanser, Jorma. Ja, jag tyckte det är jättefin hästen och jättedrevlig häst och så är det fin, alla sätt är han bra. Ledningen ganska enkelt. Ja, enkelt och du tyckte lugnt och tempo hela vägen och tyckte köra lite framåt och 200-300 kvar och växla tempo direkt och tyckte mycket kvar och mål också. Det var ingen fara där när Pers häst satt på utsidan? Nej, en bra utsidan och lite intakt och Per och hästen och han bra också inne idag bättre. Vad kan du berätta om tränare Marco Corpi?
Familjen Korpi? Ja, familjen Korpi och Heikki och hans pappa och Söra Sanna Massedal och hans bästa hästen och Pekka och bror och Heikki och familjen och Korpi. Det är bra travstam på Marko. Ja, han stammar och tränaren. Jag kommer och samma område av Uleåborg och Jakko fötter och samma Uleåborg nära. Katja Melko tränar Happy Go Pepper som du kör i nästa lopp, Jorma. Femte spår i volt, hur är det? Ja, femte spår i volt och hästen och formen är bra och tyckte säkert att det fungerar bra lasering och lite chans att vinna. Jättefin form av hästen nu. Lycka till. Tack. Jorma Kontio meddelar bra form för Happy Go Peppers del och givetvis även stora plus för Jax Jörne i en snabb avslutning. Segre fliering får vi av Jax Journey och Jorma Kontio. For the champion, stand up. For the champion.